finns en person i det här rummet som älskar er ännu mer än vad jag gjorde. Det är Karo. Okej, Boy Machine. Snälla, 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 snälla. Ni skulle kunna göra det här till den bästa kvällen någonsin. Om ni kom upp här och sjöng tillsammans med Karo. Okej, nu måste ni hjälpa mig allihopa. Boy Machine. För alla har en jävla åsikt. Här nere, alla har en åsikt, va? Jag har inte gjort ett dyft. Jag suttit där på min balkong. Jag kanske var ute och... Eller jag kanske glirar lite sent, va? Vi kanske snackar lite högt på balkongen om någonting. Kommer man ner sen i trappan. Står en jävla lapp nere i trappan. Fan, jag vet inte. Står aldrig någon namn, va? Aldrig någon jävla namn. Nej då. Du måste vara ett slag och stoppa. Hej! Ja, hej! Gud, tack för den här chansen. Ja, bara du lever upp till Sofies lovord så kommer den ordna sig. Jag heter Julia och jag är producent här, alltså din chef. Tidigare jobbat som modell på de flesta stora modehusen. Ja, men jag vet. Det är verkligen en ära att få jobba med dig. Mm. Vad är poängen liksom? Äta, skita, sova, jobba, skratta. Jobba, gråta, jobba igen. Knulla någon enstaka gång. Jobba. Kaffe, givetvis. Mange, jag har ett liv, okej? Okay? Jag har ett bra jobb, en härlig familj, ett fint hus. Skulle jag börja ställa mig och sjunga och dansa då? Det är inte rimligt, okej? Okay? Jag förstår ju att du vill det, för du har ju inget... Jag har alldeles för mycket att förlora, så är det bara, okej? Okay? Livet är det som händer här och nu. Let's rock and fucking roll, man! Kom igen! Så jävla häftig, Mange. Tack, Carita. Men jag, vad fan... Går du fråga mig idag så frågar du mig imorgon. Då är fan inte samma svar. Nej, beror ju på... Idag är det jävla skit att vara mål. Jag har inga cig, en cig kvar. Kan fan inte ens tända cig. Jag kan inte ringa Berra, har inte telefon. Du kan inte leta rätt på. Och jag har ingen sprit kvar. Och sen kommer Nissa, han vill väl ha sprit när han har hjälpt mig med polisen, va? Ja. Då är det ju skit att vara mod och kvinna och grejer. Mikael? Ja? Har du någonsin varit med en tjej? Och sen efteråt så frågar henne om det gick för henne. Och då svarar hon att nej, det gjorde det inte. Men det var så himla jätteskönt ändå. Ja. Och jag. Så där, det är liksom inte superlätt. Det är Stockholm liksom. Cancer. Är du säker? Men det är dödligt. Men alltså, jag är i studion nu. Kiki kommer nu. Jag kan prata. Hej, gumman! Visst, jag kan lita på dig. Men ge rollen till någon annan då! Oh.